Aj. Åh, min rumpa. Åh, nej. Hur gick det? Jag ska hjälpa dig. Det gick bra, tror jag. Men åh, vad mycket grejer jag tappat ut. Jag ska hjälpa dig. Vilken fin nyckelring. Åh, tack så mycket för hjälpen. Och jag kan ta den där nyckelringen. Okej då. Ja, men då så. Tack så mycket för din hjälp. Hej då. Adjö. Reklam. Det här går inte längre. Jag måste beställa någonting och det är snabbt. Jag orkar inte ens laga mat. Pizza kanske hade varit någonting. Jag äter ju hamburgare nästan varje dag på hamburgerrestaurangen när jag jobbar. Ja, hallå, ja? Ja, jag skulle vilja beställa en inbakad margarita, tack. Ja, hemleverans. Japp. Ja, perfekt. Okej, då är det bara invänta pizzan. Men hur kan pizzan redan vara här? Jag ringde ju för typ 2 sekunder sedan. Hallå? Pizza är... Jag hör, det var en inbakad margarita till dig, Jimmy. Här. Men vänta, inte du den snälla personen som hjälpte mig plocka upp mina grejer tidigare idag? Ja, jo, det var nog jag. Ja, men tack så mycket för pizzan då. Åh, det här ska ju bli så gott. Varför står han kvar för? Jag gav honom pengar plus lite extra dricks. Skumt pizzabud måste jag säga. Varför tittar han in så där? Ja, vi går till köket så får vi sitta och äta i fred. Bara en liten bit kvar. Vänta, är det någon som följer? Vänta, okej, det är någon som joggar här också. Varför fortsätter han springa efter mig? Ursäkta mig? Förföljer du mig på något sätt, eller? Vad menar du? Spring alltid den här vägen. Aha, säkert. Men du, jag har lite bråttom så jag springer i förväg. Så läskig. Tur att vi har bilen här i närheten. Och nej, jag fortsätter springa efter. Hoppa in i bilen nu, skynda. Han kommer. Paniken. Ja, det var Jume här. Coolaste Jume i hela stan. Hej. Jag ringer från telefonbolaget. Okej. Okay. Hej. Vad gäller saken? Är det Jimmy? Jajamensan, du pratar med Jimmy. Ja, det är så här att jag tror vi behöver boka ett personligt möte för det här ärendet. Så vi ses på hamburgerrestaurangen om en kvart. Hejdå. Han la bara på. Vad kan det här handla om? Hamburgerrestaurangen, sa han. Jag tror nog att vi går igenom bakvägen för att veta vad det är för typ av person det här. Ingen här. Det är bara Karin som vanligt då. Vi ska se här. Vänta. Men det är ju samma kille som har förföljt mig tidigare. Gud vad läskigt. Nej men Jimmy, vad är du här? Du jobbar inte. Shh, Karin, tyst. Prata inte så högt. Va? Vadå då? Alltså Karin, lyssna på mig nu. Det är nämligen så att jag tror att du har en stalker. Och nu låtsas han vara en telefonförsäljare. Och han sa att vi skulle mötas här på restaurangen.
Och jag tror att den där stalkern är han som sitter vid fönstret. Va? En stalker? Alltså jag måste gå och prata med honom genast. Åh, jag önskar verkligen jag hörde vad han sa. Vilket var arga på varandra i alla fall. Nå, vad sa han för någonting? Alltså han ville inte prata med mig. Enbart med dig, Jimmy. Och eftersom han inte ville beställa våra goda hamburgare så sa jag att han fick gå härifrån. Åh, alltså ingen ny information alls alltså. Ja, Karin. Alltså jag drar härifrån. Jag är så trött på det här. Men va? Jimmy? Ja? Du kan väl stanna kvar och chilla lite och flippa lite burgare med mig? Nej, jag tror inte det. Jag åker och shoppar. Men du är så trist. Ska jag välja den här gråa tröjan eller den här rosa? Vad svårt att välja. Okej, jag måste gå till en annan butik för att kolla. Ska vi se. Kolla de här grejerna. Vänta, har inte de en blombutik här någonstans? Jag tror jag minns att det är här. Men titta! De här såna här fina kaktusar som jag gillar. De är så himla fina. Vänta, hörde jag någonting? Nej. Alltså jag tyckte jag hörde någonting, jag svär. Okej, just det. Mer kläder skulle jag kolla så att jag har någonting att jämföra med. Det är väl på övervåningen av den här gallerian. Men vänta här nu. Han som går in där. Han som är på andra sidan av dörrarna. Är inte det han som har förföljt mig hela tiden? Åh nej, tänk om han är här i gallerian och förföljer mig också. Måste du härifrån? Åh nej, han kommer närmare. Vänta, ut genom dörrarna. Skynda. Vi måste till bilen. Åh nej. Jag har faktiskt sagt upp det här. Jag tänker inte gå och shoppa mer. Varför följer han efter mig? Vänta. Hoppa in i bilen snabbt. Snälla. Vänta, varför står han där? Vilket ruskigt väder ute. Men vänta. Där ute står det någon som jag känner igen. Och nej, säg inte att det är han. Vi går och kollar på övervakningskamerorna på en gång. Nej, är det sant? Det är han. Och varför håller han en hammare för? Ska han bryta sig in hos mig? Vänta, han sticker någon annanstans nu. Nu är han inne på bakgården också. Han måste ju vara här precis. Nej. Vi måste ringa polisen, jag har fått nog. Den här stalken är väldigt obehaglig. Hallå ja, har jag kommit till polisen? Ja, det är Jimmy här. Jag har faktiskt en stalker i bakgården. Och ni måste komma på en gång. Jaha, då ska vi se här. Nu gäller det att du berättar allt för mig. Ja, hallå ja. Det är Jimmy. Ja, det är konstabel Per här. Du måste genast komma till polisstationen. Det är väldigt viktigt. Åh nej, vad kan polisen ha kommit fram till? Kan det vara så att stalkern har stulit mormors porslinsvas? Eller har stalkern rövat bort Tommy? Ja, vi får väl reda på det strax då. Så, konstabel Per, jag kom så fort jag kunde. Varsågod och sätt dig, Jimmy. Så, ut med språket, din stalker. Berätta, vad har du gjort? Vadå stalker? Det enda jag ville var att köpa din jättesupercoola limited edition nyckelring som du tappade den där gången när du ramlade, men jag bara vågade aldrig fråga. Va? Du menar den där nyckelringen jag fick i det senaste numret av Blocksmagasinet? Ja, precis. Jag har aldrig fått tag på en tidning innan du sålde slut. Alltså jag betalar vad som helst. Vad lättad jag blir att du bara vill ha nyckelringen. Det är klart du får den helt gratis. Här, nyckelringen är så gott som din. Tack. Det är det bästa som har hänt mig i hela mitt liv. Yppligt. Ytterligare ett extremt svårt fall löst av konstapel Per. Ha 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 ha